Hur gick det till när det blev så jäkligt att jobba på kontor? Evighetslånga mejltrådar, avstämningsmöten, en att göra-lista som bara växer. Jag tror vi är många som kan känna igen sig den här känslan att vara upptagen men ändå inte få något gjort. Produktivitetsgurun Cal Newport menar att kontorsmänniskan har gått vilse. Istället för att göra saker bättre har vi blivit experter på att ha fler bollar i luften. Och det är inte särskilt effektivt alla gånger. Kan lösningen stavas långsam produktivitet? Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Glöm inte att likea, följa oss och tipsa era vänner, vet jag. Hej och välkommen till Siktpodd, Tobias Nilsén. Tack så mycket. Du är förläggare på Volante förlag. Du är chefredaktör för bokserien Sikt, där vi hämtar våra texter och klokskaper. I första numret så hittar vi den här texten. Så jobbar du mer kreativt och lustfyllt av Cal Newport. Härlig rubrik för övrigt. Förhoppningen med det här samtalet är att vi ska veta precis hur vi ska göra och hur vi ska lägga upp våra liv. Det låter som en bra målsättning. Det är det vi strävar efter. Om vi börjar med Cal Newport. Vem är han? Han är till vardags professor i datavetenskap vid Georgetown University. Men är sedan 8 år skulle jag vilja säga en författare som har sålt miljoner böcker. Slog igenom en bok som heter Deep Work och sedan Digital Minimalism. Och nu då Slow Productivity och sånt. Som egentligen handlar om hur vi ska leva våra liv, hur vi ska arbeta. Och då ligger liksom begrepp som time management och sånt där i bakgrunden. Men som hans podd heter, The Deep Life. Och egentligen alltså hur uppnår vi mening? Hur kan vi ha ett meningsfulla liv? Hur kan vi ha meningsfulla jobb? Och uppnå goda resultat med vad vi gör. Och det här är någonting som det kan vi lugnt säga, det har du gått igång på. Du lever efter devisen. Mycket. För du är något av en lärjunge till Cal Newport. Ja, men jag har varit svensk förläggare för honom och stolt utgivare då av boken som heter Deep Work. Man började prata om djupjobb efter det och vi skrev till och med jag skrev ett manifest för hur jag tyckte vi skulle kunna tänka kring djupjobb på vår arbetsplats. Vi införde djupjobbstorsdagar. Fortfarande efter 7 år så har vi behållit det. Ja. Spännande. Du ska få återkomma till det här. I den boken som du nämner, Slow Productivity, från vilken texten i sikt är hämtad, så skriver han fram en filosofi för att arbeta just fokuserat, mänskligt, hållbart. Han har många begrepp i den här också. Vad menar han med kontorsmänniskan? Ja, men kontorsmänniskan hänger ihop med att vi egentligen sysslar med kunskapsarbete. Alltså vi är fortfarande, de flesta av oss jobbar inte med jordbruk eller på fabrik inrutade tider, utan vi jobbar på kontor. Vi har behållit ett arv av tidigare industriella cykler som är 40 timmars veckan och så vidare. Men det handlar egentligen om att vi ska producera saker. Det är lite oklart ibland vad vi ska producera. Därav att det är så lätt att blanda ihop produktivitet. Att produktivitet idag är så svårmätbart. Det är ett arv, ett begrepp som kommer från hur vi tänkte tidigare kring hur mäter man en god jordbrukssäsong. Det är ganska lätt att mäta. Hur mäter man tillverkning i en fabrik? Men från kontorsmänniskans och kunskapssamhällets output, utkomst, resultat är så svårt att mäta. Och därför så har produktivitet kommit att blandas ihop med aktivitet. Och det är det farligaste för kontorsmänniskan. Ska vi säga det för vår egen och lyssnarnas skull också, att det finns ju de som fortfarande jobbar med traditionell produktion eller absolut. Karvar en gruva eller någonting. Men det är de som jobbar med kunskapsarbete. Ja, precis. På den nivån ska vi säga då. Ja, nej, men verkligen. Och man kan ju säga att även en läkare har ju också mer inrutade scheman och så vidare. Utan det här handlar mycket om, jag tror i och för sig att det handlar om livet för den delen stort också. Så här, vad vill vi göra? Vad vill vi uppnå? Det är lätt att det bara flyter iväg och sådär. Så någonstans är det ju en uppmaning att stanna upp och fundera på vad håller vi på att syssla med och sånt där. Och vi skulle kunna prata lite om begreppet långsam produktivitet.
Och då är ju det, egentligen handlar det inte om att jobba långsamt i sig. Nej. Det är inget självändamål, utan produktivitet i det här fallet handlar snarare om fokus på hög kvalitet och på rätt saker. Någonting som kan vara långsiktiga resultat. Och det långsamma i det hela är ju egentligen då att det får ta den tid som det behöver och också i en hållbar takt. Alltså på något sätt så är ju det i det här som man ändå lite omsorgsfulla kring människan och att det ska vara meningsfullt, så handlar det också om att det ska vara hållbart. Det ska inte vara stressen som liksom slår i och sätter stopp för att vi inte orkar mer i det här, att vi bara fyller på med aktivitet. Mm. Och det var ju någonting också som förstärktes med, jag menar, i hela vårt direktkommunikationssamhälle. Det började med mail. Det har fortsatt med Slack och så vidare. Alla möjliga mediekanaler som fylls på med sociala medier som vi ska ha koll på eller uppfylls av eller beroende av. Till pandemin med alla online-samtal. Ja. Zoom-trötthet. Ja. Så att när ska vi få, jag tror vi är många som känner igen oss i det så här, när ska vi få tid att göra våra jobb? Är han teknikfientlig, Cal? Och det är det som är intressant med tanke på att han är professor i computer science. Ja. Och det är liksom, finns ju någon typ av datorvetenskap, alltså, eller datorvetenskap är han professor. Det här teknikmisstänksamma, eller snarare så här, medvetenheten kring teknik, det är väl det han är. Liksom. Det finns en djup medvetenhet om vad tekniken gör med oss, hur den ska användas för rätt ändamål snarare än att äta upp oss och sådär. Och han lever lite som han lär. Jag har ju haft väldigt lite kontakt med honom som svensk förläggare, även av liksom böcker som man översätter så brukar man komma i kontakt med författarna. Men han har ju kort sagt inte svarat på mejl. Utan han håller sig undan. Vilket du tolkar som att han lever som han lär, vad bra. Ja. Men både jag och Nöjs, så har jag hört honom i intervjuer där han liksom förklarar sin strategi. Och det är så här, om det inte finns en direkt fråga eller någonting att gå på. Så han lever ett väldigt genomtänkt, uttänkt tidsplaneringsstruktursätt, kan man bara sammanfatta det. Han menar att vi jobbar mycket men producerar mindre värde. Vad är problemet? Problemet är att vi inte tänker då, eller vi har inte skapat ett design för arbetslivet där vi i tillräckligt hög grad vet varför vi gör saker och ting. Och det innebär att helt enkelt att vi flyter med, vi har för många möten, och då har han en modell som ju, han pratar om egentligen att varje nytt projekt bidrar till mer overheadkostnader. Så man kan säga att så fort du lägger en ny sak på din tallrik med saker och ting som ska göras, ett nytt projekt, då kommer det med en koordineringskostnad. Då ska du koordinera det och det i sig innebär att det blir avbrott för allting annat. Och det leder inte sällan till att du inte hinner göra det som du var på väg att göra eller skulle göra i de andra projekten. Och då så ska du jobba i kapp det också. Och det här fylls på där du hinner inte klart, du gör inte det du ska göra, det kommer någonting nytt som läggs på din tallrik. Och det är just det här mittemellan som tar så mycket tid, och det är det som är lätt att glömma bort, som ju handlar om den här koordineringstiden. Måste man inte ha lite möten? Alltså, så här, vi jobbar i team, du och jag, vi sitter på lite olika håll. Ja. Vi måste ändå hålla varandra uppdaterade. Jag har redan gjort det, eller kan du göra det? Ja. Och det går inte att stänga, de flesta kan inte stänga av. Nej, helt rätt. Och jag tror att egentligen handlar det bara om att ha rätt strategier för det. Jag menar, det här finns ju en slags del i en lite, ska vi kalla det, en amerikansk idétradition, var jag på väg att säga. Det låter väldigt högtidligt. Det finns många som diskuterar, och han som startade den mest framgångsrika inkubatorn då i Silicon Valley, Y Incubator, Paul Graham, har skrivit en bloggtext som blev viral som handlar om makers time och management time, och menar på att de är då makers, alltså någon typ av görare eller byggare. De behöver ha sin tid för att liksom skapa och göra saker, medan
om man är chef eller mellanchef eller koordinerar och så, då är man på managers time. Men om man ska se till att saker och ting är gjort, så kan inte alla leva hela tiden på någon typ av managers time. Och då är frågan, men ska inte de ha möten? Jo, de kanske också behöver ha möten, men det behöver ju vara meningsfulla möten. 2, vilket ju också är ett konkret förslag här då, att man kan ju lägga olika möten i block. Så att alla behöver inte vara med på alla möten. Alla behöver inte vara med. Nej, och själv tänker jag också till och med när jag tänker kring djupjobbspass på så sätt, då kanske det är svårt att ha heldagar, men då försöker vi strukturera, både jag och vi säger liksom i organisationen, att då har vi liksom vissa förmiddagar, då är de mötesintensiva. Ofta är det eftermiddagar som är mötesintensiva kanske, medan förmiddagar kan vara djupjobbspass. Så man inte liksom drar isär dagarna, utan man tänker på hur man lägger dem. För det blir liksom en svensk person som funderade mycket kring tid var ju Bodil Jönsson, som också skrivit i Sikt för övrigt. Hon pratade om ställtid. Jag pratar mycket om tid. Exakt. Mycket så alltså den här tiden som man behöver för att komma in i någonting, en tanke, och låta det få vara där. Och det liksom rimmar ju väldigt väl med just långsam produktivitet. Du har varit inne på flera gånger, så är bara djuptidsarbetet, då stänger du av allt. Då svarar du inte på Slack och svarar inte på mejl och svarar inte när någon ringer. Eller? I princip inte. Eller vad är det? Ja, men i princip så är alla aviseringar avstängda. Och jag har på min telefon, man får ju hitta verktyg också för att förverkliga det. Då har jag ju en stör ej-funktion som jag bara släpper igenom. Då har jag den i 2 nivåer. En är någon typ av nödläge som är familj, och sen så nästa nivå är jobb. Då släpper jag bara igenom samtal från mina kollegor och kanske från dig när du ringer. Den är alltid på. Ja, men exakt. Nej, och sen så annars så sorteras de bort. Ja. Om jag skickar mejl, så ofta använder jag en schemaläggningsfunktion som innebär att mejlet går iväg kanske senare när jag är beredd på att kanske svara lite snabbare, så att om jag vet att jag inte kommer kunna, jag sitter med någonting, jag tänker nästa steg i den processen blir kanske nästa vecka, då kanske jag ser till att det mejlet inte går iväg förrän på fredag. Okay. För att då kan jag vara snabbare på det och sånt där. Så att man får ju också hitta liksom lite knep för att kunna liksom hantera det. Ja, det där är redan en del handfasta tips för mig och för de som lyssnar. Vi ska ha några till sådana. Ja. Jag tänkte på en sak som ju fick det här att slå över. Kalle Newport skriver: när övergången till distansarbete började på våren 2020 hade många kunskapsarbetare redan skjutit sin arbetsbörda nära brytpunkten. Det enda som krävdes att förstöra deras yrkesliv var en sista oväntad knuff. Vad var det som skedde under pandemin? Ja, men det var ju alla dessa möten som ju återigen så blandade man ihop produktivitet med aktivitet, och inte minst då kanske att visa mot kollegor, mot chef, mot andra att jag finns här, jag gör saker och ting, jag svarar på mejl, jag svarar på Slack, jag är med på möten. För många av kunskapsarbetarna satt hemma. Ja, precis. Och sen så fanns det ytterligare en del som han pekar på, att det här med att störa varandra. Jag tycker verkligen att kreativitet och byggande är en kollektiv process. Att tillbaka till det du sa, att vi måste göra möten. Det gör vi ihop. Och djupjobb och flow kan ju i högsta grad byggas av att man gör saker och ting ihop, och mångfald och fler perspektiv etc. Men det här med att när man jobbar ihop, då kan man ju också se, är någon upptagen eller inte? Är dörren öppen? Är det ett bra läge att gå in och störa? Man kan fråga, har du 5 minuter nu eller senare? Det var svårare under pandemin när alla var hemma. Det var mycket svårare. Då störde man hela tiden. Hela tiden liksom och sånt där. Och man tappade, eller det fanns liksom ingen respekt för det. Man kunde känna sig ensam med. Om det bara var djuparbete under den tiden så kunde man bli ganska socialt isolerad. Och nu så, jag tror att också varför de här frågorna har slagit igenom så mycket, och också för den delen hans böcker, det hänger ihop med att från pandemin så har vi ändå kommit till det nya normala som har handlat om hybridarbete. Och då är det ju när sätter vi helt enkelt, när slutar en arbetsdag?
Alltså när ska man svara på ett meddelande och inte? Och när ska man för den delen tillbaka till det vi pratade om innan, att hinna göra sitt jobb efter all den här aktiviteten som har liksom studsat omkring under dagen. Det är svårt att värja sig mot att inte svara, att inte jobba. Alla styr inte heller sitt jobb. Det är så mycket. Jag menar, det är som Bob Dylan säger, you gotta serve somebody. Alla har en chef, va? Ja, men det finns utmaningar i detta, och en av de svåraste sakerna tycker jag berättade ju om hur jag försökte få tag på Cal Newport och inte lyckades. På något sätt så tyckte jag ju att han var lite otrevlig, men jag är ju likadan själv. Jag vet ju att när personer försöker nå mig och jag inte svarar på en gång, att jag inser att det finns en risk att jag uppfattas som nonchalant. För den delen otrevlig. Men betyder det att någon måste börja? Eller? Nej, men jag vet inte. Alltså, det handlar väl om respekt också, att sedan kunna återkomma, och för den delen också i alla situationer att strukturera en situation där man inte kanske behöver svara på alla meddelanden själv till exempel. Men det här är ju ett problem på olika nivåer. Det här är ju inte en ny sak egentligen. Det har funnits någon som har spanat och skrivit om det här ganska länge. Gör litteratur skillnad i verksamhet på det sättet? För det är kul att läsa om dem när man är ute och flyger eller när man sitter på en buss, eller om man känner, ja det stämmer, ja vi borde göra något. Men tror du verkligen att de gör de skillnad? Ja, men otrolig skillnad tycker jag. Jag tycker att Cal Newports böcker verkligen gör skillnad på riktigt, och det kan ju vara ibland en bespottad litteraturkategori som har kallats flygplanslitteratur och så vidare. Men när de är som bäst så sätter de ju fingret på någonting som blir väldigt viktigt. Och i fallet med Cal Newport, han målar ju upp det här så att de som blir liksom ändå mår bäst och också för den delen blir vinnare i ett arbetsliv, det är de som kan styra sin tid, det är de som kan djupjobba, som förstår det, som också förstår poängen med sig då långsam produktivitet. Och jag skulle säga att om vi både i organisationer kan fånga upp detta och även på en samhällsnivå, om vi ser till att det blir bättre, så kommer ju, alltså om vi bara tänker att om alla kan tillägna sig detta 20% mer, då skulle jag säga att då kommer desto fler må lite bättre, och tänk jag var på väg att säga hela offentlig sektor, men på alla organisationer och verksamheter kanske kan fundera lite mer på hur man gör rätt saker och tillägna sig någonting åt den här deviserna som man pratar om i långsam produktivitet. Man kokar ner det till 3 principer. Ja. Vi tar en i taget, så får du förklara. Ja. Gör färre saker. Vad innebär det i praktiken? Ja, men det hänger egentligen ihop med att med varje ny sak så kommer det inte bara den saken i sig, utan det kommer koordinering, det kommer avbrott, och man då riskerar att dels inte hinna klart den här saken som man skulle göra, och dels göra den sämre. Jag har varit inne på det lite, men jag tänkte, vi benar upp det för det blir så tydligt att det uppstår. Arbeta i naturlig hastighet, säger han. Ja. Vad innebär det? Ja, men det där handlar ju egentligen om att jag tycker den hänger ihop med första och tredje principen egentligen, att saker och ting behöver ta den tiden som krävs, och jag tror att han också, för att han kommer tillbaka till att han måste ju också att i en hållbar takt, alltså det finns ju en omsorg för att kort sagt man inte ska bli för stressad heller. Jag kan se att den är svår emellanåt, för att jättesvår. Man förväntar sig att man ska jobba snabbare. Jag kan tycka att en del är inte så snabba. Nej, jag ska inte sitta här som en guru som gör alla rätt. Jag har gjort hur många fel som helst, både som chef och för egen del när det gäller detta. Men den arbetar i naturlig hastighet, alltså nummer 2. Nummer 3, du var inne på det, men på svenska då, var fanatisk hängiven kvalitet. Ja. Hur då? Ja, men jag tycker att det är viktigt. Det är arbetslivet, vanlig arbetsuppgift. Ja, men det egentligen handlar om så att man bryr sig och försöker göra någonting som blir... dels tror jag för ens egen skull att det ska för den delen vara lite meningsfullt, men också att resultatet ska bli bra, det ska bli viktigt, det ska bli någonting som funkar långsiktigt, det ska också vara åt rätt håll. Och jag tror att det är också viktigt för att förstå Cal Newport. Han sysslar ju inte alls med någon slags kritik av sig kapitalism eller arbete.
Det är nästan tvärtom, utan det är snarare så här, hur maximerar man arbetet? Det är nästan det som han sysslar med. Så han tycker inte att vi ska... Det är många som har gjort sen industriella... Ja, nej, men så det här är liksom ingen kritik av arbetet, utan hur snarare... Eller blir det bättre på arbetet? Eller produktivitet, utan hur gör man detta bättre? Och det är därför jag menar, hur uppnår man kvalitet på riktigt? Det är ju den frågeställningen som man har här. Om en lyssnare eller tittare nu vill prova det här utan att byta jobb, för det skulle ju vara det skulle vara ett alternativ. Vill du ha ett jobb där du inte känner splittrare utan leverera eller bygger någonting, så det finns ju sådana jobb också. Men om man ändå inte vill byta jobb och känner igen sig mycket av det här. Det är första steget som man ska ta i nästa arbetsvecka. Ja, men Cal Newport är inne på mycket på tidsplanering och att dela upp i vad ska man säga, liksom arbetsveckan, om man säger så, i olika liksom block, och konstatera att det finns ett antal block och sätta begränsningar för det och kort sagt tacka nej, välja ut och lägga möten vid vissa tider så att man får också vissa djupjobbsdelar. Sen så tror jag att, han kommer ju inte med alla svar. Det finns ju också andra böcker som kommer med kompletterande svar. Jag tycker Simon Elvnäs, en svensk forskare som har skrivit en bok som heter Effektfull, pratar väldigt mycket om, han bygger vidare på det här för övrigt, så här, vad gör chefen? Och han har gjort olika videoobservationer och då konstaterat att chefer gör inte vad de tror att de gör. Och då kommer han fram till just behovet av att dela upp i proaktiv tid och reaktiv tid. Och det är ett väldigt konkret sätt att säga det som Cal Newport är inne på liksom i tidsplaneringen, att också det som på något sätt blir den här proaktiva tiden som leder vidare mot den långsamma produktivitetsfantastiska målet, men också ha viss tid i en realistisk värld ändå för det här reaktiva. Det kommer ju ändå saker och ting tillbaka. Så vi ska inte leva i en drömvärld där vi ska liksom 0 möten och inte ha någon tid för att plocka upp saker och ting. Så det utrymmet behöver vi också ha. Jag tror många som jag tror mig förstår att många som lyssnar på det säger att jag känner igen mig, jag vill ha det så, men hur mycket har det är en vanlig kunskapsarbete? Ja. Så att alla hjälps åt med att det ska bli bra möten när man väl har möten. Varför har vi det här mötet? Har vi en agenda? Hur följer vi upp det? Och sen så också en gemensam diskussion. Vad håller vi på med och varför? Att se till att den här aktiviteten leder till produktivitet som faktiskt betyder någonting. Det är det man ska säga, tycker du, till sina kollegor och sin chef, eller att man måste ha en chef som är pigg eller sugen på att höra lite sådana här grejer. Ja. Tydlighet, Cal Newport inne på också, clarity, och också och det tycker jag hänger ihop med lite det vi sa, så här, vad vill vi med detta, och att inte bara säga, han är inne i något resonemang, om jag minns det rätt här nu, att man kan inte bara säga I'm busy, jag är upptagen. Nej. Utan förklara varför. Och så drar han ett exempel som ju handlar om hans eget arbete, och han är ju då professor, han ska sitta med i olika kommittéer och så vidare. Han säger så här, jag har uppnått den här liksom quota, alltså den här gränsen för hur många betygskommittéer jag är med i, till exempel. Man har ju funderat lite då på hur mycket man ska... Ja, och sådär, okej, jag säger ja till det här, och då blir det ett tydlig gräns för honom, för att då kan, om någon säger så här, men kom och var med och sitt med i det här, då säger han så här, men jag har uppnått gränsen för hur många åtaganden jag har i det här området. Då måste någon komma och debattera med honom om den här gränsen. Det har du inte alls, du kan vara med mer. Ja, just det. Istället för att säga, men är du, om man bara säger upptagen, nej men kom med här, det är trevligt. Ja, men då flyttar vi, kan komma en annan. Så att i hans värld är det mycket att ha liksom genomtänkta, tydliga svar kring det hela. Och hur vet man då att man är på rätt spår? Alltså vad är kvittot på att man jobbar med hållbart och att man ändå får mer gjort? Man undviker för mycket möten, man försöker vara djuparbeta när man får chansen. Chefen accepterar att man inte är tillgänglig, och kollegan accepterar att man inte svarar på Slack eller på mejl hela tiden. Då kan man börja mäta produktiviteten, och vet man att man får något gjort och att det är bra?
Ja, men för ens egen skull så kanske det handlar om just en känsla av stolthet, kvalitet. Att man verkligen går hem efter en dag eller efter en vecka eller efter för den delen ett halvår och känner att nu har jag gjort någonting bra. Den känslan kommer. Den känslan kommer ju när man inte bara har varit liksom på ytan och svarat på en massa liksom meddelanden som man inte riktigt ser vad det leder till. För en verksamhet, en organisation handlar det också om att det ska byggas vidare. Det är ju lättare, det skriver han ju också om, att sitta och vara i olika mejltrådar och Slack-trådar än att faktiskt bygga den där strategin, att bygga om någonting liksom, som på riktigt kan ge resultat. Och jag tycker vi kommer i kommande sommarnumret av Sikt så kommer vi göra ett nedslag på Daniel Eks principer. Och han har sagt i en intervju att när han är mest stolt och mår bäst, det är när han känner av att det har blivit en impact av det hela, en riktig effekt av det hela. Och jag gissar, om jag ska liksom bara tolka vad han menar med det. Daniel Ek, Spotify. Ja, exakt. Det spelar liksom ingen roll. Han har ju jobbat 100 timmar i veckan, så det är inte så att han har begränsat sin arbetstid med det. Men han har ju inte tänkt på hur snabbt någonting går, utan han har ju tänkt på vilken impact, alltså målet. Att det är verkligen på något sätt långsam produktivitet, att någonting verkligen av kvalitet ska uppnås. Det ska ge resultat. Det är det viktiga. Okej, Tobias. Är många tips som man kan göra. Man försöker tillämpa det nu. Jag tror att många, precis som jag, nu snurrar det igång. Kan jag göra någonting åt min situation? Ja, det kan man nog ofta om man har någon typ av i alla fall, position. Man kanske till och med som chef, mellanchef ska sprida lite sån här, lite mer ödmjuk stil kring att vi behöver inte jaga varandra. Förmiddagarna kan vara mejlfria, i alla fall vissa dagar. Sånt där. Det hållet, de små stegen som man kan, är det vad man kan kräva? Vad man kan förvänta sig? Nej, men med risk för att jag inte lyckas själv som chef, så vad Cal Newport ändå är inne på, det är ju att det är ju liksom en design av ett arbetsliv och en verksamhet där man ska liksom uppnå goda resultat på ett hållbart sätt. Det är ju egentligen om man ska sammanfatta. Hållbart för människan. För människan. Och därmed också för organisationen på så sätt. Och det är ju inte så. Och det balanserar han ju då med att det inte är så att ingen ska göra någonting, utan det är då han säger hela tiden att kittet, det är att man ska vara besatt kring kvalitet, och det återkommer han till hela tiden, så man inte på något sätt ska missuppfatta det här med att vi tar det lite lugnt. Hur gick det här samtalet, tycker du? Det här avsnittet av Siktpodd? Var det kvalitet? Bra tycker jag. Men säg så här att det här är ju... Var det slöseri med tid? Nej, verkligen inte. Verkligen inte. Och jag fick sätta mig in i de här frågorna igen, och också, jag menar, efter att jag började bekanta mig med hans författarskap för 7 år sedan, och också har försökt också se utmaningar med allt ifrån djupjobb och för den delen långsam produktivitet. Och det skulle jag säga att en är ju att man kan ha olika bilder av vad kvalitet är, och för den delen liksom, så att det finns också en risk med både djupjobb och långsam produktivitet att en organisation kan sticka iväg åt olika håll. Det har jag funderat mycket på tidigare, och det var värt liksom att fundera kring. Så för min del var det också värdefullt att gå tillbaka lite kring teorin. Liksom. Det där låter som en uppföljning. Ja. Tack för kloka ord och tack för uttolkning och hjälpen med Cal Newports teorier. Jag tror rätt många lyssnar och får det att sticka iväg lite, och det tycker jag det kan man tåla. Jättekul att du kom hit, Tobias. Tack snälla. Cal Newports text finns i Sikt nummer 1, och ni får gärna höra av er. Vi tål det, och ni kan tycka till om kvaliteten. Tack för att ni har lyssnat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.